Hej, nu ska ni få höra en saga från Afghanistan som heter Den vackraste melodin. Jag som berättar heter Linda och bredvid mig sitter Ingemo som ska spela på de olika instrumenten. Det var en gång en kung som hette Shah Abbas som levde i ett land som hette Persien. Han älskade musik. Han hade ofta många musikanter hemma hos sig som spelade på olika sorters instrument. Och så hade han ett råd med ministrar som var mycket stolta och högfärdiga, tyckte han. Jag ska pröva dem och fråga dem vilken melodi som är den vackraste, tänkte han. Sagt och gjort. Nästa gång de samlades ställde han frågan till alla. Vilken melodi är den vackraste? En av männen svarade genast, för han tyckte han kunde bäst i detta ämnet. Harpans melodi såklart. Nej, du har fel, svarade en annan man. Det är ju flöjtens melodi som är den vackraste. Nej, ni har båda två fel, svarade en tredje man. Det är trummans klang som är den vackraste melodin. Och alla började diskutera detta ämne livligt. De argumenterade och protesterade mot varandra och blev faktiskt riktigt osams. Det var bara en man som satt tyst och fundersam. Och det var Merzazaki. Några veckor senare så bjöd Merzazaki shahen och alla ministrar på en fest hemma hos sig. Och han bodde i ett fint hus. Och det var uppdukade bord med fina dukar och guldljusstakar. Och så fanns det en orkester med många olika instrument som spelade vackra melodier hela kvällen. Men det fanns ingen mat framdukad på borden. Och detta tyckte alla var väldigt konstigt. Det brukar ju finnas mängder med läckerheter på sådana här fester. Men ingen klagade fast de nog började bli lite hungriga. Det dröjde ända till midnatt innan Merzazaki bad sin hovmästare att bära fram en gryta full med mat. Och hovmästaren slog med en sked på grytans lock. Och nu andades alla gästerna ut. Äntligen var det dags. Nu förstod de att de skulle få mat i alla fall. De hade hunnit bli jättehungriga. Och då sa Shah Abbas, klangen från en gryta full med mat är i den hungriga öron sannerligen den vackraste melodin.